Ja men hej, tjena och välkommen till SA70 läsarbrevshörna där jag ska ta upp dina brev som du skickar till SA70 och jag hoppas att det blir många, många, många fler därför det är en kul och rolig respons på det som man skickar ut på tuben och ser att ni sitter där hemma på kammaren och också funderar i egna banor på vad vi ska göra och jag gillar givetvis som du som vet och känner mig vid det här laget. Jag gillar sarkastiska och häcklande, roliga infall på olika problem. Vi måste kunna se på det, inte bara gravallvarligt utan också på ett humoristiskt sätt. Och det här uppfyller det gott och väl. Det är brev som jag har fått från Mr. P. Och det finns väl ingen anledning att vänta på det. Utan vi tar ett kika på vad Mr. P har skrivit till mig. Så här står det. Vi vet ju att våra regeringsföreträdare tittar på YouTube och jag har ett revolutionerande förslag som är helt i linje med deras politik. Men som jag inte riktigt vet hur jag ska få fram till dem så jag tänkte att du kanske kunde läsa upp det så att de kan få ta del av det. Jajamensan Mr. P, det är det jag gör nu. Egentligen så skulle jag ju vilja ha lite cred för ett sånt här genialt förslag. Men jag inser ju naturligtvis att någon av våra eminenta politiker måste få presentera det som sitt. Annars är ju risken stor att det inte blir verklighet. Så varsågod, Morgan, Mikael eller kanske Maggan själv. Här får ni det. Ett tips, alldeles gratis. Ta till er det och genomför. Vi har ju så som framkommit på senare tid svårt att fylla platserna på våra polisutbildningar. Trots att vi sänkt kraven till absolut lägsta nivåer samt dessutom kvoterar in i stort sett samtliga grupper utanför den vanliga svenska heterosexuella mannen. Så nu tänkte vi rekrytera nya poliser direkt från våra kriminalvårdsanstalter, alltså fängelser. Fördelarna med denna rekrytering är många. Vi kommer att räkna upp några här, men det finns högst sannolikt många fler skäl som kan falla den PK-fierade polisledningen i smaken. Jajamensan. Vapenvana. De allra flesta busar är ju redan familjära med de flesta förekommande handelvapen och har dessutom, för det mesta, stor erfarenhet även av knivar. Ja, ni vet, det som i PK-media kallas för stickvapen. De har redan ordnat boende med förplägnad och kan sannolikt avsätta ett antal timmar per dag för utbildning i polismans arbetsuppgifter. Samt lagen har de också gedigen kunskap om efter att ha brutit mot den inom många olika områden. De är överlag ganska vältränade efter lång och intensiv träning på kriminalvårdens välutrustade gym. Vi uppfyller med råge de mångfaldskriterier som gäller för polisyrket eftersom de flesta intagna, ju som bekant, har invandrarbakgrund. Detta underlättar dessutom kommunikationen med buset när de nya poliserna inträder i yttre tjänst i kanske då speciellt så kallade utsatta områden. Vi frigör platser hos kriminalvården i samma takt som de nya poliserna utexamineras och på så sätt behöver vi inte bygga flera kriminalvårdsanstalter. Det är idealiskt. De nya poliserna kan direkt erbjudas dubbel lön jämfört med tidigare anställda poliser eftersom skattebetalarnas kostnad för deras förvaring hos kriminalvården som för närvarande uppgår till cirka 3 500 per dygn är avsevärt högre proportionellt även om de nya skulle erbjudas dubbel lön. Ytterligare en fördel är det allt mer betydelsefulla så kallade nätverkande. Vi vet ju att det finns ett stort antal kriminella nätverk som polisen med denna reform kommer att få direkt insyn i. Perfekt. Helt säkert kommer den statligt tillsatta utredningen att hitta ytterligare stora fördelar med att omvandla busar till poliser. Vilket kommer att presenteras när utredningen läggs fram år 2024 ja, på ett ungefär. Svensk polis har ju genomgått den ena stolligheten efter den andra som effektivt slagit sönder tidigare någorlunda fungerande arbeten. Det är kanske dags för ett riktigt omvälvande nytänk.
Här fick ni det, gott folk. Det är aldrig för sent i Sverige för nya stolligheter och idiotier. Tack, Mr. P, för ditt roliga och annorlunda inlägg. Och blir du inspirerad av att skriva ner dina tankar, så gör det. Och skicka dem till mig på SA70. Du finner e-postadressen här nere. Så kanske du också blir med och gör ett litet avsnitt tillsammans med mig. Tack, på återhörande. Tjena.